Hallå mina nära och kära, äntligen fredag och då är det dags för en fredagsdrink. Och vad blir det idag? Jo, det blir en bonfire on the beach. Så att det ska bli väldigt spännande att se om den är god. Ingen som vet, men sprit av den i alla fall. Så att vi drar igång. Vad ska man ha? Man ska ha is som har frusit fast. Helvete. Så. Massa is. Fan, det blir över. Gött. Och då ska man ha lite Malibu. 1, 2, typ 3. Lika mycket av varje. Och så Fireball. 1, 2, 3. Så. Och sen fyller man på med lite cola. Så är de här förbannade nya korkarna helt värdelösa. Så. Och här är det. Då återstår det bara att smaka. Och så, skål till er där hemma. Hoppas ni får en underbar fredag, för det ska jag ha. Skål! Ja, den här var god. Tjingeling!